15 sekunder. Och vi är klart för start lopp 10. Klart. Ett. Två. Kör. Då är de igång i det tionde och avslutande loppet. Ensam på startfållan nummer ett, Demir KME. Uppe som andra sedan två Conrads Diderot. Där finns fem Joyride Kane. Men in i den första svängen. Ledning för ett Demir KME. Vi hittar längre ner på innen också nummer tre Isn't It Ironic. I andra spår sex Majors Corona. Nummer ett, Demir KME, ska strax passera 500 meter. Kommer dit på kilometertiden 18,4. Leder med 20-talet meter ner till nummer 2 Conrads Diderot, sedan 5 Joyride Kane. Uppe som fjärde nummer 6 Majors Corona, först ett andra spår en bit ner 7 Luke Hollerid. Därefter på innen 3 Isn't It Ironic, 8 Stand By Ken. Så ser fältet ut här med dryga 1200 meter kvar till mål, så anför ett Demir KME. Som strax kommer upp för varvspassering, passerar en kilometer på 16,6. För Gustav Hellman fram i ledningen som leder fältet ut på slutrundan. Två Conrads Diderot är andra. Samtliga är uppradade på innerspår här med 900 meter kvar till mål. Ett Demir KME. Skall strax ut på den sista bortre långsidan. Fortsatt två Conrads Diderot i ryggen. Kommer vi upp till 1500 meter. Passerar dessa på en 16,3. Ut i andra spår längre ner. 7 Luke Hollery som tar sig framåt i andra spår. Ut framför denne nummer två Conrads Diderot. In i svängen. 1 Demir KME leder. Två Conrads Diderot snett utvändigt, ut i andra utvändigt också nummer 5 Joyride Kane. Fram på innen även nummer 6 Majors Corona. Det är fem hästar som har ryckt ifrån de övriga här när vi strax ska in för upplopp för sista gången ikväll. Så är det grepp i andra spår för två Conrads Diderot. Två Conrads Diderot har kopplat greppet på invändiga nummer 1 Demir KME. Stegar även ifrån de övriga här och med hundringen kvar till mål så har han avgjort Robert Berg. Han kommer att avsluta kvällens tävlingar med två Conrads Diderot. Besök hej, undan skingra damm.
morre och kom och var först med att se vår nye prins. Se, han är här, fanfar och trumpet. Då har vi resultatet klart i lopp 10. Här segrade nummer 2, Konrads Diderot, Robert Berg. Tvåa blev nummer 7, Lokalryd, Johan Untersteiner. Och trea blev nummer 1, Demir KME, Gustav Hellman. Kom fram och hör denna helt otroliga man. Prinsar i vilken magi, Aliababa. Han är bäst, varmt som en häst, här kommer han. Han mötte ett gäng på sin färd. Han är berömmelsen värd, vår prins Ali. Han har för Violas med jubel. Är de inte ljuvliga de där? Och sin fotbollar minst 50. Underbart kväll, framförallt kören. Exotiska djur och kamelen. Vad är det man tror? Här är det så. Nej, det fångas med Nasheri. Prins Ali, vilken magi, Aliababa. En man, sådana som han, står alltid fram. Kom närmare så får ni se. Och vilken dag detta är. Vår hyllning vill vi nu ge till prins Ali. Han har hundras på praktiska hand. Då finns Robert Berg i vinnarcirkeln efter att ha vunnit sista loppet tillsammans med Konrads Diderot. Grattis. Tack för det. Var det så odramatiskt som det såg ut? Ja, man vet ju inte hur bra ettan var, men jag var ju optimist före på honom och det kändes bra allting. Så att han har visat bra takter och han gjorde det lika bra på banan. Ja, det var ju första starten i din regi. Hur länge har han funnits hos dig? Ja, det har nog varit snart 3 månader. Det var dragit på lite på tiden, men vi har ju hellre väntat någon vecka också på grund av att vi skulle kunna träna lite bra innan vi debuterar också. Det var ju ett punkt 21-lopp det här. Finns det ambitioner att sikta ännu högre här framöver nu när han fick på sig lite poäng? Ja, det tycker jag. Han, nej, men som jag säger, det har liksom studsat på bra för han och jag tror nog att han kommer att vinna fina lopp i år. Det kan jag inte tänka mig något annat. Stort grattis till det. Tack för det. Tack. Robert Berg avslutar tillsammans med Konrads Diderot. Nej, se dig omkring i viken. Här finns ingen ytlighet. Du kan inte bli besviken.